Hej, jag heter Roger Åberg och jag har hittat den här. Det här är Alfa Romeo 33 Stradale. Vi står inne i en butik. Det är ett företag som heter Larus Miani som har tagit dit den här. De byter faktiskt ut den här bilen, eller inte just den här bilen, men de har en rolig bil här. Ja, hela tiden så byter de ut den mot bilar från museum och sånt. Den här är ju väldigt, väldigt unik. Det finns 33 stycken sådana här i världen. Det finns två versioner av de här. En har en V6 på 620 hästar tror jag. Och så finns det en med tre stycken elmotorer på 750. Så man kan få en brum-brum eller en elbil helt enkelt. Det är hur man väljer. Det är lite jobbigt att köpa två dock eftersom det bara finns 33 stycken. Vi kan inte riktigt gå runt på den här, men vi kan i alla fall kika närmare på den. Så vi ska kika närmare på den och så ska vi kika närmare på de här fantastiska verktygen som hänger här. Som den här butiken gör och säljer. Vi börjar med bilen. Det viktigaste först, eller hur? Den är fantastisk. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga faktiskt. Alltså det finns många delar på den här bilen som är helt magisk. Den första känslan är att den är precis lagom liten. Den känns mycket större på bilden än vad den är i verkligheten. Vi börjar faktiskt här uppe. Det är här lamporna görs liksom lite elakt så, men det är verkligen en glaskub här, eller man ska säga. En glasboll. Och sen så har man då en liten vindruta här. Det är ju svinfint. Svinfint är också de här backspeglarna som då inte bara sticker rätt ut utan också lite snett framåt sådär. Och italienska flaggan på såklart. Och det här också. De här fälgarna är ju, tycker jag, en av de finaste i hela världen. De passar väldigt bra på den här. Här är låset med massa kolfiber, är inte heller speciellt dåligt. Tyvärr kommer jag liksom inte riktigt runt här. Men ja, vi får kika lite så här. Den här baksidan, det här utblåset är ju fantastiskt. Alltså vilken jävla bil. Och den har ingen vinge, men har ett litet utsug där. Och sen ser ni att det är lite mellanrum under där. Så att den där glasrutan eller luckan eller vad man ska säga liksom. Lite grann flyger i luften. Det är nog lite svårt att se eftersom det är så irriterande lampor, men ja. Det är otroligt sexy. Fronten är jag personligen kanske inte riktigt lika övertygad om, även om den är otroligt fin. De här lamporna är små skulpturer. Jag ska utsuga med filmen där ute. Kolfiber överallt. Ah, så fin. Och den här färgen. Kolla färgen. Nu har jag sprungit ut så vi ska få lite bilder på den framifrån. Det är lite blänk från gatan här. Det här är ju otroligt snyggt. Lilla grillen, eller vad man ska säga. Den är i massa nivåer. Stål som så gömmer sig Alfa-loggan liksom där bakom. I lamporna så är det två nivåer. Vi är som sagt hos Larus Miani i Milano och de säljer de här fantastiska verktygssätten. Och lite andra saker till bilar, bland annat de här sköna handskarna. De här görs i rådjursläder och kostar typ 4000 spänn. Inget billigt men fint. Och fina är ju också de här verktygssätten måste jag säga. Det här är i läder och med stål här i, så det här är det vanliga, lite billigare. Nu ska man då rulla ihop det så att det blir så här. Och sen finns det då såklart lite verktyg, men det här är ju bra med
med träskaft. Det kan ju vara begränsat så, men om man ska hamra lite grann, då vill man göra det med läder såklart. Så att man kan få ett bra grepp. De är väldigt fina. Jag måste säga att det här är nog min favorit. Sexkantsnyckeln. Ah, läckert. Den här versionen är en annan typ av metall. Jag tror att det är beryllium. Jag ska hitta vilken sorts. Det är inte stål, så det här är ännu dyrare än den andra. Så har de här också väldigt fina handskarna. Ja, jag vill ha handskarna. Jag vill ha verktygssätten. Och jag vill ha den där. Kanske två. En el, en inte el.